Då ska vi se. Vi har två stycken frågor som André ska svara på. Till varje fråga så har vi fyra stycken svarsalternativ och ett alternativ är korrekt. Och då är frågan, hur stor är chansen att han får två stycken rätt? Ja, då börjar jag med att skriva här då A. Och så skriver jag sannolikheten för två rätt. Sådär. Och hur stor är då den? Ja, hur stor är sannolikheten att svara rätt på en fråga? Ja, varje fråga har ju fyra stycken svarsalternativ. Så möjliga svarsalternativ är då fyra. Och gynnsamma svarsalternativ, det är ju när man svarar rätt. Och det finns ju bara ett rätt. Så då är det alltså en fjärdedel. Sen på fråga nummer två så är det samma sak. Det är fyra stycken svarsalternativ. Så jag ska multiplicera här. Så blir det fyra. Och av de här fyra svarsalternativen så är ett alternativ gynnsamt. Alltså ett alternativ är att han svarar rätt. Då blir det sådär. Och då får jag ett multiplicerat med ett som är ett. Och fyra multiplicerat med fyra som är 16. Så sannolikheten för att han gissar två stycken rätt är då en på 16.